Välkommen till, ska vi säga, någonting annorlunda. Det här är då givetvis Independence Day till PC. Och jag tänkte att medans min kanal blir copyright-taggad utav bara helvete av det faktum att filmen spelar här i början, så tänkte jag att vi går till en spelare och hoppar rakt in i spelet som det är. Ja, vi kommer bli copyright-taggade upp i arslet för det här, men det är värt det för att se dessa högupplösta sekvenser på datorn. Jag har för fan filmen på Blu-ray. Varför ser jag inte filmen på Blu-ray? Independence Day är i alla fall en film som står mig mycket varmt om hjärtat. Det är nog den film som har haft mest med att göra att jag gillar flygplan överhuvudtaget. Innan Independence Day så var mitt primära intresse dinosaurier och tåg. Men herregud om inte Independence Day lyckades väl med att se till att jag snöade in på flygplan och stod framför allt F-18 Hornet som i 37 just nu håller på och flyger i DCS. Vet ni vad? Jag tycker inte vi behöver se mer lågupplöst från filmen. Så, i alla fall, Grand Canyon uppdragsmål. Förstör fältgeneratorer, slå på stadsbombaren och slå ut huvudvapnet. Så då väljer vi starta. Och då har vi en F-18 här som första plan. Och vi har automatkanon med oändligt ammunition. Och sen så har vi robotar. Till skillnad från i filmen så är fiendens mindre skepp då inte odödliga. Utan det enda man behöver göra det är att slå ut några generatorer som finns på själva huvudskeppet. Sen så finns det då power-ups och lite annat som man kan använda. Så där, generatorn förstörd. Och sen så har man den här Stephen Hiller Will Smith lookaliken i lurarna också som fortsätter att säga åt dig exakt vad du ska göra. Jag kommer faktiskt ihåg en del av boxarten som sa Stephen Hiller är din wingman. Och då tänkte jag att ja, men då kanske han var lite användbar. Det är han inte. Inte det minsta. Men som ni ser så är spelet mer eller mindre en klon på Ace Combat ska vi väl säga. Och det är väl egentligen inte så konstigt skulle jag vilja säga. Ja, Boogie har låtit, alltså svängelskan i det här spelet är fantastisk. Så, utomjordingar frysta i 15 sekunder. Och vi har två generatorer kvar att förstöra. Du har dödat 4. Alltså det är en blandning av underbar svängelska och fullständig ärkesvenska emellanåt. Där har vi en generator. Det är värt att nämna att till skillnad från till exempel Ace Combat och Hawks så har man inte i det här spelet speciellt mycket robotar till att börja med, utan man får helt enkelt hitta robotar lite här och var. Generellt sett så är det inte en bra idé att försöka anfalla fiendens mindre skepp med robotar, utan där får man helt enkelt använda automatkanonen och hålla sig till objectives istället. Som ni ser så går det hela ju då också på tid. Där har vi den sista generatorn. Och där får vi också höra att det kommer fler jaktskepp från jagaren då, vilket vi kanske inte ska vara så förvånade över. Så ser vi till att plocka upp lite fler robotar, plocka upp 5 missiler. Vi gör undanmanöver, större reparationer. Vad jag letar efter här nu är att jag vill minnas att det ska finnas en power-up som ger A10 Warthog. Och jag kommer bara inte ihåg vart den är någonstans, men jag misstänker att jag inte kommer hitta den genom att helt enkelt bara flyga längst med Jag vill minnas att det fanns om man flög igenom någonting här, men uppenbarligen finns den inte där. Så, vi skjuter automatkanon.
kan dyka ner och ta robot-power-upen där. Där har vi den. Rakt fram. Vi får göra lite fancy pilot shit. Så, då flyger vi in där. A10 upphittat. Bra! Men då följer vi den vita pilen på vår radar och flyger mot nästa generator som är där framme. Fox 2! Så där, då ska vi förstöra huvudvapnet och då har vi helt plötsligt bara 40 sekunder på oss att göra detta. Och där så har vi förstört fiendens utomjordiska skepp och det går väl lite annorlunda än i... Så, player 1 väljer plan, då kan vi välja A10 Warthog eller så kan vi välja F-18 Hornet med AIM 120 AMRAM. Ni får som sagt ursäkta att det är lite väl snabbt här. Spelet verkar... Och dessutom så verkar sådär. Då tar vi A10-an. Jag sa vi väljer A10-an. Ja, alltså spelet har gått fullständigt vansinnigt här. Sådär. Försvara ET AWACS till spaningen av utomjordingarnas försvarslinjer och bombskepp är kvar. Okej, så de skjuter på oss direkt. Alltså bokstavligen så fort som... Intressant nog så verkar faktiskt valet av flygplan spela roll. A10 har ju en mycket mer kraftfull automatkanon. Och... det verkar faktiskt som att det... Men fan vad de skjuter på mig alltså! Så det här uppdraget är då således i princip... Helt och där fick vi en F-18 upphittad, men hade inte vi redan F-18. Så vi flyger över Washington här, skjuter lite utomjordingar. Jag måste faktiskt erkänna att när det kom till just det här spelet, jag hade det. Men jag spelade inte så mycket som man skulle kunna tro. Och det var ju för att, även om jag tyckte om filmen Independence Day, betyder inte att jag tyckte spelet var speciellt bra. Jag kan fortfarande bli lite defensiv när folk säger att det här är ett dåligt spel dock, därför att... Men nu när jag faktiskt får återuppleva det så här 20 år senare så får jag väl säga att det finns faktiskt inte så mycket som talar för just det här spelet. Utan det är verkligen det mest grundläggande flygspel du kan tänka dig. Det har sin charm i att det är Independence Day. Men så mycket mer än så skulle jag väl in. Så mycket mer credit än så är jag inte villig att ge det. Framförallt eftersom fienden... Alltså det känns lite som Star Fox i och med det att fienden i princip bara fortsätter att spawnas hela tiden. Och det spelar egentligen... verkar inte spela någon roll hur många du faktiskt skjuter ner. Utan fienden kommer helt enkelt bara med fler. Som sagt, mycket trevligt att åtminstone flygplanen känns annorlunda i, och framförallt med då att automatkanonen på A10 är mycket kraftfullare än den på Hornet. För det är så det ska vara helt enkelt. Men som sagt, jag hade gått vidare till lite mera, ska vi säga, vanliga flygspel. Så för mig fanns det inte riktigt samma behov av att spela en medioker Ace Combat clone. Därför att när jag hade ett PlayStation, då hade jag Ace Combat. Det fanns liksom ingen poäng i att spela det sämre spelet. Och där har vi E3 i alla fall, men uppenbarligen så är det inte så många utomjordingar som skjuter på den. Så, utomjording nedkämpad. Du har dödat 8. Där har vi E3. Så får vi göra en undanmanöver. Det vore bra att hitta en hälsa pop-up just nu. Men det är sånt tur verkar inte ha. Och så är man då givetvis alltid Eagle Leader. Det är verkligen grundläggande spel för filmen det här. Vi behöver större reparationer som spelet skulle kalla det. Wow!
Jag höll på att flyga in i något skräp. Frågan är om vi behöver försvara E3 i 6 minuter till eller om... Eller hur hela... Där har vi reparationer. Bra. Ja, särskilt mycket större reparationer var de inte. Och det där är samma ljudeffekt som fanns i Shadows of the Empire. Jag lovar, det är exakt samma ljudeffekt som fanns i, när man plockade upp en challenge-grej i Shadows of the Empire. Det är samma. Varje utomjordisk skepp kräver väl ungefär 2 robotar var. Vilket är mer än vad de förtjänar, så att säga. Alltså om du ska lobba 2 robotar på varje utomjordisk skepp som kommer i vägen, då kommer inte du att klara det speciellt länge. Jag tror att en del till att försvara E3 kan vara att ta bort kanonerna på moderskeppet. Det är ren spekulation, men vi kan ju sätta igång och rensa huset när det kommer till just dem. Det var faktiskt någonting jag nästan saknade lite i Independence Day-filmen. Att se andra flygplanstyper angripa utomjordingarna. Men jag har faktiskt en omnibus med Independence Day. Dels romaniseringen av filmen Dora. Men också 2 separata historier som skrevs. En prequel om Dr. Oakham. Och sen så gjorde man faktiskt en hel bok om den där sekvensen i Mellanöstern som då har givetvis sina egna små saker att hantera. Men det som gör det intressant, det var att i boken så är det uppenbart att man inte flyger F-18 båda gångerna, utan då flyger bara Steven Hillers skvadron F-18 i första anfallet. Och sen så i andra anfallet så är den primära styrkan... Vad är det där för någonting? Det är sköldar antagligen. Ja, osårbar i 20 sekunder. Och i boken, det vill säga vad som egentligen var avsett att hamna på filmen, som antagligen stördes lite av att man var tvungen att ha en CGI-budget. Och då var det liksom, antingen så har vi en riktigt realistisk F-18 eller så ser alla plan skit ut. Det finns några F-14 och Harriers i bakgrunden i slutstriden där. Men egentligen så var slutstriden i boken inte till att vara ens i närheten av lika stor. Utan grundflottiljen är 12 stycken F-15C Eagles som man har skrapat ihop och försöka få flygande med de piloter man har, bland annat Air Force Ones chefspilot och presidenten och Dora. Och intressant nog en person från lokala Hells Angels. Och man får höra presidentens tankar om att han inte vill veta vart den här Hells Angels medlemmen har lärt sig flyga F-15. Varför presidenten ens känner en Hells Angels medlem, det förklaras inte. I alla fall så... Den andra delen är då utländska piloter med F-111, som då är den andra. Och resten av flygplanen är i princip alla andra plan som finns på Area 51. Vilket då är en hiskelig kombination av olika flygplan som antingen har stulits från Sovjetunionen eller kommit bort från dess allierade, som termen då heter. Och då är det så att många av de plan som lyfter har basen ingen ammunition till. Så de är i princip bara lockfåglar och flygs av personer som aldrig någonsin flugit ett flygplan och därför får en kurs i hur håller man ett plan i luften. Samma sak med beväpningen. Det nämns specifikt att alla sorters robotar som de har på basen avfyras. Allt ifrån AMRAM-robotar och Sidewinders och allt sånt. Men även liksom Silkworm och Tomahawk-robotar och fan och allt. Man skjuter allting på det där skeppet. Det finns en del av mig som skulle vilja se en uppdaterad version av Independence Day med just den delen. Men
då undrar ni, vad flög då Russell Case i boken? Jo, ni har kanske hört talas om det hemliga, jag förstör huvudvapnet. Ni har kanske hört talas om att det var en del av slutet att han egentligen skulle flyga sitt lilla besprutningsplan med en missil fasttejpad, och sen så insåg man att vi kan inte göra det därför att det är löjligt. Ja, den delen finns fortfarande med i boken. Man skrev aldrig om romanversionen. Man, återigen, man skrev aldrig om romanversionen. Jag tror vi tar F-18 för New York. New York uppdragsmål. Utomjordingarna använder jordbaserade satellitlänkar för att kommunicera med andra bombskepp. Leta upp och förstör dessa länkar. Jag tror också vi ska göra vårt bästa för att spara spelet. Spara spelet, är du säker? Ja, det är så, vi har dödat en. Så, nu ska jag i alla fall försöka att inte prata så mycket mer om Independence Day Trivia. Men anledningen till att jag tycker om att prata om det, det är därför, det är verkligen för att Independence Day är en av mina favoritfilmer. Och framförallt är en av mina nostalgiska favoritfilmer. Ja, fan vad de skjuter på mig. Vi ska se om vi kan hitta vart i helvete vi ska någonstans. Där har vi en satellitlänk. Med tanke på vad vi ska förstöra för någonting, så känns det som att vi borde tagit A10 igen, eller hur? Och som sagt, vi blir påskjuten som bara fan. Undrar om det där är en sköld eller ett till flygplan. Det är en sköld. Vi tar den. Det är oklart om PC-versionen har samma problem som i viss mån finns i PlayStation och Sega Saturn-versionen. Det vill säga att saker kommer in relativt sent. Så att ibland så är det svårt att se ett objektiv därför att man är för långt bort. Men jag märker inte av det. Visserligen har jag ett helt annat problem. Och det problemet... Wingman dödade en till. Ja, det var trevligt att Wingman har lyckats göra lite väsen ifrån sig. Så, då tar vi större reparationer. Alltså, just de här reparationerna känns... Wow! Jag vet inte riktigt... Oj, förstör huvudvapnet. Vi lyckades klara av den här banan väldigt, väldigt fort. Men vet inte riktigt vad. Oj, nu hamnade vi åt fel håll här också. Tydligen så har fienden något slags störskepp som stör ut vår elektronik. Så, jag tror att vi Ja, jag försöker se primära målet, men jag befinner mig ju uppenbarligen inte ens. Där har vi det. Men vi är för sent ute. New York sprängdes tydligen i luften. Okej, men vi tar A10 den här gången då. Så ser vi helt enkelt hur långt vi kan komma. Alltså, jag tycker ändå det är lite underhållande att spela den här sortens spel, därför att de har sin egen charm. Sen att den charmen är kortlivad, det är en annan detalj. Alltså jag tror också att vi ska försöka slå ut så många av fiendens störsändare som vi kan. Nu vet inte om det är störsändare. Okej, det där var tydligen en teleportör. För nu har vi blivit transporterade till vad som verkar vara Cape Canaveral. Ok.
oklart varför vi blir transporterade till Cape Canaveral, men det verkar, det kan vara ett bonusmål. Wow, vi blev hårt träffade där. Undrar vad det där är för någonting. Plockade upp små lasrar. Ah, nu har vi vår 30mm kanon på Warthoggen ersatts av tiny tiny lasers. Utomjordiska sådana då givetvis. Och så fryste utomjordingar i 50 sekunder. Så, då ska vi bara se hur fan man kommer tillbaka. Så där. Tillbaka till New York då. Första satellitlänken är borta. Wow, kanontorn borta. Wow. Jag vet inte om det är någonting som träffar mig eller om det är en större sändare, men det kan också, det kan vara en kombination av båda. Störande där i alla fall. Ah, vi håller på att flyga runt målet. Så, då sätter vi i. Så, satellitlänk förstörd. Eftersom automatkanonen dessutom verkar vara smått sökande efter målet, så ser inte jag så mycket poäng i att göra annat än att bara spamma, använda robotarna mot huvudmålet. Tumlar träff. Wow. Tur att sköldarna inte är lika starka som i filmen, annars hade jag varit väldigt död där. Men vi flyger väl ner och tar den där. Du har dödat 13. Där har vi ett hangarfartyg också. Ett hangarfartyg och frihetsgudinnan. Wow, tumlarträff. De där tumlarträffarna är riktigt jäkla störande. Och det värsta av allt är att jag kan inte riktigt förstå varifrån de avfyras heller. Och för att inte tala om att de här kraft... Ja, vi fattar att de där kraftfälten inte är en bra idé. Alltså, det finns för det första för många fiender. Och vadå, vi blev träffade med 3 eller 4 tumlarträffar i rad där. Liksom till den grad att vi knappt kan manövrera. Så, då finns den till reparation rakt fram. Då plockar vi upp den. Whoops. Större reparationer. Så skjuter vi på DAB. Och där då får vi nöjet att bli träffad av en tumlarträff igen. Där har vi också robotar. Vi plockar upp dem. Inte för att vi behöver dem på själva satellitdischen, men för att... Men sluta upp med de förbannade tumlarträffarna! Jag menar, vi börjar snacka riktigt jävla frustrerande och löjligt nu. Det verkar dessutom som pop-ups. Nu blev vi fullständigt söndermalade där. Nej, jag tänker faktiskt inte bråka mer gällande tumlarträffarna. Så istället så får vi helt enkelt säga att det här var då Independence Day-spelet. Och det var trevligt att se det igen. Det är lite kul att se just det här demot med lite andra flygplan. Vet inte om det där är avsett att vara MiG-21 eller en F-16. Den ser lika mycket ut som båda delarna. Men det...
Alltså, som nostalgi beträffat så är det ju helt okej, men spelet har verkligen inte riktigt hållit sig denna tid, om vi säger så, utan spelet har snarare... Alltså, som sagt, jag är lite defensiv när det kommer till när folk kritiserar någonting jag tycker är nostalgiskt, men i just det här fallet så tycker jag att kritiken har varit rättfärdigad. Filmen däremot kommer alltid hålla en stor, stor plats i mitt hjärta. Och det har mycket med att göra om flygscenerna. Som jag sa när Midway hade premiär, jag litar på Roland Emmerich att göra bra flygscener. Och det är allt. Och 4 juli är nästa månad, och då kanske jag ser filmen igen.